Här ser vi vårt huvudlager för hela världen. Det här, allting händer här. Killarna packar ordern till alla våra kunder. Du startade hela med att min far i början av 80-talet öppnade sin första godisbutik på Möllan i Malmö. Och där började 1982 faktiskt. Och där från den resan så föddes jag in i branschen, in i godisvärlden. Min far hade lagt verkligen grunden till allt med den här grossverksamheten. Så här. Och jag tog över där 2005. Och i tidigt skede så ville vi redan satsa på exporten. Vi öppnade en verksamhet i Nordamerika, en verksamhet i Asien, en i Mellanöstern och en i Australien. Och idag har vi 5 kontor runt om i världen. Vi har ju växt organiskt många, många år. Men vi har absolut haft hjälp av Swedbank. Det har ju inte gått heller utan den banken. Men vi har inte tagit in några investerare. Vi är ju familjeägd 100% själv. Miljön för Candy People är extremt viktigt. Det är en av våra grundstenar och vi tänker alltid framtiden. Så vi har ju installerat solceller på hela taket. Vilket har gjort idag att vi är helt självförsörjande. Vi tänker ju för 20 år framåt. För nästa generation. Och det har visat sig att genom att tänka med miljövänligt har det visat sig att det är en ekonomisk vinning också. Vi ser att vi kommer inom de närmaste 5 åren dubbla nog det här bolaget storlek. Och både i personal och i omsättning. För vi ser att vi har precis sått fröna runt om i världen. Med en stor partner och det håller verkligen på att explodera, det svenska lösgodisfenomenet. Jag tänker inte på vinningen av pengar eller vinningen av det här. Jag tänker, men fan, jag ser mitt lilla barn, kan man säga, växer och vuxen. Och jag ser massa människor i världen äter Candy People godis. Det är väl det som driver mig mera. Filmen presenterades i samarbete med Swedbank. Här växer företag.